vad fint. Det är ljust. Åh, helvete, nu är man nervös, vet du. Nej, jag är inte så nervös. Det är hora, jag känner den där hit. Ja, varför är det så ljust? Ja. Starka lampor. Varför sparade jag på röda däck för? Alla kört hårt, eller? Nej, jag kör gult. Ja. Solid. Hur lyckas man ens få så? Du kan lägga till det. Det är jävligt. Ja, du kör på att det blir incidenter alltså. Det är smart. Det kommer det bli. Nej, jag kommer kvadda efter ett varv, ja. Det känner jag på mig. Det gäller ju att chanta. Mm, så länge någon dödar Noel så... Är det fight om andra plats alltså? Ja, vi är exaktiga mot poäng nästan. Vi bara swisha. Ser du vad jag glänser i framför det? Då har vi lugnt i första kurvan. Full beans. Full gas först. 30 varv. Första 10 varven då. Nej. Va? Jag kom inte iväg. Jag gillar min start. Så fick jag collision. My ass. Hände det något med bilen, skopan, eller? Nej. Han bromsa. Det var ju tur då. Nej, men Jimpan. En Larsson ute redan. Nej då. Kan vi inte vara bara snälla? Läck den återuppta. Liten patch. Ja, var snälla med varann. Ja, var fästing. Var snälla mot varann. Mm. Är det för Larsson, eller? Nej, jag snurrar runt. Sorry, jag var inte... Jimpan klippte mig. Jävligt. Köra in. Några körde bredvid varann. Jag vet inte om jag riktigt klippte det. Ja, du styrde in i mig. Ja, men klippa. Det låter som att jag... Jo, det var en klippning. Ja. Det är lugnt. Jag viker ner. Nej, det är problem med inspelningen. Nej. Väldigt ledsna miner. Det är inte läge att byta dator här nu. Det är bara pausa och ta in. Finalen. Klar redan, ja. Vore kul om Sebbe kunde pausa hela spelet. Åh, jävel. Fan, jag har ju snurrat Dallas. Nu kommer jag. Får passa. Jajamän. I svanken. Jajamän. Det är skönt. Nu är det fixat. Det är inte samma linjer nu med de här däcken. Och den här tyngden som på kvalet här. Nej, jag glömde ändra soppan. Ja, men det var bara två varv över på alla de här. Så jag tror inte så. Men det är någon tusendel. Några kilo det. Det där är mitt svagaste parti, Jim. Mm. Mitt då. Får inte någon bra flyt där. Det svåra är att våga vara långsam in i det, tror jag. Mm. Man vill få flytningar där. Ja, det vill man. Riktiga, härliga flytningar. Variga, fasta. Oj. Vad fan. Herregud. Även variga. Jag vet inte om det är möjligt. Men... Allt är möjligt. Vad är ens det för något? Nej, svara inte. Det är biologilektion med Noel. Du kommer lära dig. Du kommer märka. Ja, men... DRS-en. Är det... Det är något så ha. Nej, då jag vet fortfarande inte vad det är. Googla sen efter racen. Nej, om ni säger så blir det inte. Och så trycker du på bilden. Jag tror det är bättre att se än att läsa om det. Jag tänker det är lättare att känna igen. Nej, nu måste vi fokusera på racen. Ja, just. Nu har jag pratat mycket, nu ska jag vara tyst. Ja, just det. Det är ovanligt. Jag tappar sekunder här.
Ja, nu går det fort fan. Det var en grej. Bara kämpa där. Nu körde jag ganska långsamt. Men jag vet inte om jag tog en kapp som någonting på det. Jag vet. Nej. Jag fick en bättre linje än dig. Jag helvete. Jo, men jag tog en kapp. Nu är jag jävligt nära. Obehagligt nära. Nära. Oh, där kör vi ut på honom. Just det, jag måste faktiskt köra kacker, right? Nej, nu fick jag ingen DRS på dig, så. Men det får inte bli för ensamt att framme. Nej! Fan, jag snurrar jag åt. Ja, nu har vi lite att ta i kapp. Men gud, vad uselt. Tror inte det kommer bli några olyckor på den här banan. Det känns inte som en sån bana. Jag åkte av när det gick jävligt fort nu och det hände fan ingenting, kände jag. Det är ändå några kurvor alltså. En säker bana. Hur fan är det då? Ja, precis. Ja, det är... man tappar ganska mycket tid även om det är säkert, skulle jag säga. Tappade väl en 10 sekunder på den där. Nej. Är vi utspridda? Åh, eller, jo. Fan, lös inte dig. Tappade ingenting på det. Har vi här då? Nej då. Det är en liten pys. Gap to the car in front is 6.1 seconds. Jävlar, där höll jag på att åka av. Är det någon fighter på honom? Ja, det är Skampan och Jim som är väldigt nära varandra, ja. Mm. Och Knut och Solino. Nej, mellan mig och Solino är det bara 2 sekunder. Så är det mycket. Ja, det är samma här. Alltså, jag satt mig väldigt dåligt. Kunde jag inte ha varit bara en sekund? Kunde jag inte lägga på en sekund mer? För nu håller jag mig... precis runt 2 sekunder här emellan. Tappa ingenting och tjäna ingenting. Jag kunde väl ändå varit lite snabbare i början och tagit DRS liksom. Ja, jag känner mig ganska säker. Oh, jävlar, där höll jag på att spinna ut. Och min underbody tog damage. Fuck.
Vart är du, Emil? Och Solin? Ja, 40% på däcken. Jag har stängt fickan igen. Just det. Solin är du som är. Mm. Jag trodde att det skulle bli innan. Hade vi kunnat bli en safety car nu? Ja. Jag trodde soffdäcket skulle hålla längre ändå. Alltså, fan, han köpte det var. Ja, men du ligger brett där, Micke. Mm, man får det. Jaha, det visste jag. Nej, det var inte ganska stor fan. Åh! Oh, det är inte lugnt nu, eller? Oh. Vi byter på nästa raka då, skopan. Jag är färdig med det här. Nu har Jim sagt till här. Åh nej. Åh nej. Vi ligger och kör så här nu, vilket är vi kommer i kapp. Ja, eller hur? Ligger i varandras slingshot om varann. Och jag märker att min underbody påminner mig inte. Okay, gaps in the car ahead is 8.5 seconds. Åh, herregud. Jag tappar lite. Är det för att det är grönt där man får åka ut där mycket, eller vad? Nej, det är för att spelet är dåligt kodat. Aha. Oj, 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 jag fet och sjuka. Ja, men, det, men jag tjänade ju en hundradel tjänade jag för det, tänkte jag säga, men en tiondel. Två tiondel, tror jag. Mm. Nej, mitt spel kraschar. Nej. Nej. Skynda dig in igen då. Du kör ju väl. Jag är kvar. Oj, oj, oj. Ja, du tappar en del. Jävlar, tråkigt. Oj, det laggar lite grann. Ja, nu är det bra. Det är bra nu. Fortsätt diadossa Noel. Ja, jag tyckte det kraschade. Det bara hoppade liksom ur. Restart. Ja. Så skopan är fortfarande bakom mig, det är lugnt. Nej. Göra var ändå för sant för mig. Ja, men det är mycket som kan hända. Ja, det är så faktiskt. Jag får tänka så. Jag vet vad jag ska göra, skopan. Jag har en stor chans att ta den här positionen, säger de. You know what to do. Men jag vet inte. Jag vet fan inte. Tack. Där bröt jag den. Äntligen. Nej då. Jag kommer i kapp igen. Ja då. Kul, då är DRS också. Ska försöka inte köra in i det den här gången. Oj.
Ja, du börjar, du är lite nära nu, känner jag först inte här. Mm. Det var väl länge, kör in i väggen. Nej. Oh. Är det DRS här också eller? Nej. Jo. Det är inte. Då gasar jag på. Oh. Fuck. Är det dags för hard eller Micke? Mm. Ska vi göra det tillsammans eller ska vi? Vilket gulligt par ni har blivit, känner jag. Så, men det är ju fan tråkigt. Okay, you're losing a small amount of time to the car behind. Just keep pushing. Och den här kurvan är ju läskig alltså. Wow! Oh, shit! För fan, jag satt hjärtat i halsgropen. Åh, oh, vad långt ut jag kom. Ja, fan. Det här synskopan, det var roligt att fightas. Mina däck, jag var ju andra spinnen där. Har inte så mycket kvar. Just det, man har ju spunnit och slitit så. Oh, där höll jag på att ta väggen i pitten. Shit. Vad händer? Slutar du gasa eller? Ja. Oh. Ta tar vi det där, så kan jag spara en batteri lite. Oh, fan. Alldeles slut. Men du, nu driftar han i depån. Alltså, ja, in drifta i depån. Med vita däck. Du vet vad som väntar. Det är inte ett bra tecken. Det är inte många som har bytt den, va? Oh. Solin har bytt. Två gånger. En gång har jag bytt. Två? Är Larsson har bytt? Ja, oh, nu är jag. Snurra tre gånger. Ja, där fick jag också så. Men vad var det för något? Jag var ju på pitten. Det var ett taskigt. På en olycka varv 25 så lägger man på ett röda då. And it looks like the pit crew are out in the lane and ready to perform their magic on the car. They're going to be aiming to achieve the fastest pit stop time possible.
börjar bli trötta. Mediumdäcken. Mm. Speciellt man har snurrit några gånger. Mm. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Alltså, vi hade typ varit i mål nu om vi inte hade kört. Ja, som hade kört så att säga. Mm. Halva kvar. Woohoo! Sekundare. Mm. Så kan det gå. Det är inte alls spänning på. Lever du, Larsson? Jo då, man tar det jävligt lugnt. Ja. Vänta på swish från Noel här. På G. Sluta ge Görra slipstream. Var i helskotta. Bromsdäckan eller något. Inget pitt på färsken va? Hittar ingen av er där framme i täten? Eller är det bara en? Jag har att göra inte. Eller... Inte färsking va? Nej. Kör på er. Han har inte stått den. The Tire Whisperer. Du är som Sergio Perez. Det är bara 65% på däcken. Helvete. Nej, inte. Mycket kvar. Ja, 40% kvar. Jaha.
minutes and 8 seconds. Nu lär jag på att glida av. Mitt stall berömde mig för att jag tog en placering. Alltså dig och Knut. Inte. Jag är glad man blir. Mycket roligare början så här när jag spann ur. Det var jävligt tomt nu. Det är väldigt uppsplittade. Ja. De skåpar vägen då. Fjärde gången jag spann där. Varför det? Jag försöker ta i kapp, men ingen idé. Det blir bara värre. Nej, nu är det dags att byta. 72%. Det är sjukt nu. Tappar för mycket. Tiden går ner snabbt nu. Nej! Men gud. Vadå? Jag fick en penalty. Ute med däcken med 1 centimeter. Jävlar. Vilken typ. Medium till soft, är det du kör? Mm. Vansinne. Ja, det kan vara snabba varv över slutet. Håller de hela vägen? Ja, om inte så har du väldigt snabb bil nu i alla fall, Färskling. Så att det är väl du om någon som kan få fast ett lap nu i alla fall. Vi får se. Vara på för procent Sebbe när du är klar då, tror du? Typ 75 är de där. 98. Där, 99. Det får vi se. Jag skulle säga att vi kör ganska likvärdigt du och jag idag, Solin. Jag lägger på samma 16 sekunder i en timme kände då. Det händer ingenting. Vi kommer komma kappen nu när jag pittar. Så du ska jag pitta igen då. Nu börjar bli hal nu veckan. Men Emil kör ju hardan.
kommer ut med soft sen då, eller? Om Sebbe kan, då kan du. Mm. Du har ju bara kört två gula vaselin, så du måste ju byta, eller? Nej, jag har kört soft och gula. Jaha, okej. Okay. Du kan göra vad du vill. Nu kommer fastest man. Herregud, han börjar bli snurrig snart alltså. Snart klart. Ja. Det är lite kul att köra dem här längre. Men det är lite tråkigt när man är själv. Det blir ju väldigt ensamma race då. Det händer lite mer när det är kort. Det är en lätt bana också. Det har inte hänt så mycket. Nej. Nej. Det är inga direkta olyckor. Va? Va? Jaha. Okej. Då kör vi precis förbi pitstoppen. Okej. Va? Vem var det? Alla kör ju. Ska du gasa eller? No. Oj, oj, shit. Jag tittade på mappen. Var det Lars som hade på väg in i pit? Ja, jag tappar fram ringen. Fan, jag tänkte breakcheckar det nu, Knudsen. Fan, så Linja bara, jag ligger efter dig tills du börjar vinna och pitta. Ja, det var det jag tänkte att vi gjorde. Jag höll ju ut två varv extra för att jag skulle kunna lägga på softdäck igen istället. Men, vad heter det? Vad var det tänkte jag? Jo, när jag kom ut i pitten, då svängde jag, då höll jag undan för dig. Och kom på curbsen, så min bil, jag såg i månaden för fan, ja. Så jag fick ju underbody damage. Och... ja, jag ligger på rött, jag såg upp. Ja, ja. Skit i det. Snurrar runt igen. Vi är safe. Du har väl inte DNF då, eller? Nej. Nej, men då så. Det står ju DNF. Jag är retire, eller ja. Ja, retire, precis. Ja, men fan, vi ses imorgon, grabbar. Ja, alla, hej då. Det gör vi. Hej då, hej då, hej då. Drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately. Fuck that piece of stuff, man. Piece of hell, man. Tråkigt, då. Alla bytte till röda. Ja, då hade vi kunnat ha kört ett kort varv istället. Det blir som i Indy 500 nu i Detroit sist. Vart ett jävla race på slutet där alltså.
Ja, det var ett jävla race i slutet där. Nej, men alltså, jag trodde inte Indy skulle vara så jävla kul, men... Det händer lite grann där också. Det är väl ovanligt race det där. Det där är inte jättevanligt att det blir så, kanske. Nej, det var jävligt smalt. Man vill ju köra i kapp, men man vill inte slita på däck. Ta kvaldäcken nu, ja. Emil, vad är dina däck på nu? 5%. 15 för mina. Däck blir kvaldäck, ja. Precis. Jaha. Vad fan, det borde jag. Aj. Fan. Använder du alla på kvalet? För du hade ju bara ett par röda på racet. Nej, jag hade ju bara ett par på kvalet, för jag DNF på kvalet. Jaha, då borde du. Men då kanske du bara råkade klicka för långt då? Nej, jag valde bara soft deck. Jävla idioten. Innan man har ett pitstop till. Det gör man ju. Alltså, hur många stoppar har du haft? Nej, jag har gjort två. Har du nya? Har du röda nya, eller? Jag har inte haft en sån på. Gamla? Nej, jag kommer inte hinna. Nej. Är det Indy släp, eller? Nej. Släpper de nu? Nej. Nej. Här. De gick in och bytte. Alltså, man är ju redan 10% på de här jävla däcken. Slits fort. Jag sa bara att de skulle sätta på soft. Då borde de inte sätta på nya soft, så kan man tycka. Du har väl inga nya kvar? Jag fick en nya nu. Nej. Jaha. Nej, jag hade inte det. Vad fan ska man kunna se det då? Det står när du går in på cirkel och så väljer du under... Jag pratar ju med honom, han måste ju kunna säga det. De är ju däcken sämre än de där. Vad trött jag blir. Du får ställa rätt fråga på det. Alltså, jag har kört i cap safety car när redan 10% förslitning. Jag ska bara ta det om Jim. Det är det viktigaste. Jag ska bolla mig före skopan. Ja, just det. Vi har ju fan en kamp på liv och död. Vi har alltså det. Glömde jag bara. Liv och död, nu börjar det. Jag håller inga utslömde fall att det händer något. Vem väntar vi på? Jag tog ett till pitstopp. Nej, att det var er vi väntade på, men det kanske inte var. Fyra varv kvar. Fem. Jag pushade så jävla hårt för att komma ifatt safety-bilen, så jag tog ju färska av soft, men de var ju på 20%. Ja, så nu tog jag färska medium istället. Det här är inte bra för oss, Noel, som har penalty. Nej, det är riktigt kast faktiskt. Mm. Gör du hur mycket vill du ha? Jag känner rätt säker framöver. Ja, men jag tänker att... Behövde du en ny racingstol, eller? Ganska bra, men man kan skrucka ner och passa på. Nej, du behöver inte, jag kan säga det. Jag ser att det sitter skönt. Oj, nu händer grejer. Nedgradera till dosa istället. Vadå, blir det inte någon sån här... Jag kommer ikapp nu. Ja, just det. Jag tajmar det här perfekt. Gör att det händer grejer. Att du blippar det som händer då? Ja, att vi kör nu. Ja, nu går han in. Det blir ingen cutscene. Det är med 40% däck. Hur kan jag ha 40%? Jag fick ju gamla däck. Åh, jag sätter mig för fan inte! Nej, jag dog. Nej, Jim. Aj. Solin. Det var bra för mig. Det. Grattis. Jag tänkte jag hade värme i däck. Det hade jag ju inte. Ingen safety car. Ingen safety car. Martians aren't... Kör vi på.
Jag tror inte det blir det när det nyss har varit och det är sent i racet. Ja, men det var på ett sånt ställe så att de hinner få undan bilen, tror jag det är det. Garanterat. Inte att alla är samlade i en klump. Jag måste nog se ett fäset löp här. Bort lite fräsigt. Du behöver poängen, Emil. Nej. Jo. Vart är det mest spännande då? Framme. Ska Nord göra ett försök på Görre eller? Nej, gud nej, ta det lugnt. Jag har racer inte, jag ligger 3 sekunder bakom han. Mm. Han måste vara petig. Det är bättre om man räcker dåligt. Du hör, han har dåliga däck Nord, gör ett chansning. Men jag har ju samma kvaldäck. Gör chansningen då. Du kanske har bättre tur. Jag vill se blod. Svett och tårar. Nu menar blod, blod liksom. Oj, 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 oj. Såg du den där, Jimmy? Nej. Nej. Nej, det var den där får gå riktigt illa till där. Jag kollar nu. Gör något coolt igen då. Vänta då. Åh, den bara lyser gult på karvarna. Åh nej. Med skämta till. Kom igen! Jaha! Woo! Okej, gaps on the car ahead is 6.1 seconds. Jag bara seglar ju. Nu kommer Sebbe. Snyggt. Mycket snyggt. Jag har suttit i samma jävla helikopterview och tittat på dig länge så här, ännu vart det blir. Oj, nej, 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 nej. Vad händer det fram? Han skulle försöka göra någonting som är... som är smart. Jag var inte jävla smart. Nej, det blev inte. Men det var en god tanke, det är tanken som räknas. Ja, vinner du? Jag lägger. Det händer något. Neutral. Märkte du det, Emil? Ja, du kom väldigt nära. Mm. Stod still. Hur mycket har du i penalty, Sebbe? 3.
Det gör jag också. Att den leder ju egentligen inte. Ja, om 2 sekunder gör du det. Mm, jag vet. Men jävlar, 1,5 sekund. Pressa lite till. Nej, jag så pressade lite för mycket. Ja, om jag får pillvarning, då har jag 6 sekunder. Ooh, kan jag pressa lite då? Nej. Det var roligt. Sista varvet. Det är lönt. 60%. Nej, skämtar du med mig? Det är tredje sista kurvan. Långt bort, hur långt bort är Persting? Säg någon fort. Nej, men jag är långt bort. Nej, Knut är trea. Jo, men han är ju... Det är lugnt. Åh, vilken tur. 7 sekunder. Eller ja, lugnt och lugnt, men... Nej, men... Oj, det var i halv på gränsen, skulle jag säga. Jaha, du fick 6 sekunder. Ja, jag tredje sista kurvan, då råkade... Jaha. Kanske man ska ha tryckt på lite då. Det trycker på i slutet. Släppte ju förbi Emil för fan. Ja. Han körde halvgas Ebbe framför mig. Ja. Kom ändå inte kappa. Oj, oj, oj. Ja, det var tur vi inte körde full, kände jag. Mm. Får jag rakt på en med det? Det fick han va? Han fick väl, vad är det, fast en snap också? Allt. Full pot. Ja, full pot. Oh. Jävla massa poäng, va? Mm. Gick de om halva ligan som är med? Det måste kännas bra. Ja, det är fint. Det är fint. Var det tre Emil? Vem var det som vann då? Var det Noel? Nej, Gurra. Nej. Ja, men alltså som vann alltihopa? Nej, Färsting vann. Febbe? Ja. Grattis Sebastian, bra kört. Ja, Sebastian till och med. Det hela namnet. Grattis Sebastian Johansson. Det är så svårt. Det var ganska lätt. Ingen verkvärd. Jag vann inte så många. 5 race kanske. Och vann jag 9? Ja. Då var jag på podium. Mest hela tiden.